Det finns nåd för nya världar, mycket större än den här. Nya skapelser och tider, nåd för allt som blir och är. Vi ber tillsammans. Och Herre, det finns djup i din godhet. På olika sätt har vi fått lära känna dig och fått känna dig som en vän, en som vill oss väl. En som vill leda oss i sin riktning. Därför är vi här hos dig nu. För att du är god och för att du vill leda oss. Herre, välsigna den här stunden, den här kvällen, samtalen som ska hållas. I ditt heliga namn. Amen. Vi står upp och sjunger tillsammans. Välkomna till kvällens samtal här i Norrmalmskyrkan. Och vi vill också välkomna dig som följer den här sändningen på webben. Antingen nu direkt ikväll eller vid ett senare tillfälle. Jag heter Ann-Sofie Lassell och är ordförande i kyrkostyrelsen för gemensam framtid. Och det här är Malin Ljungdahl, också med i kyrkostyrelsen. Vi vill med den här kvällen ge möjlighet för fler att följa processen och få del av de samtal som förs kring ledarskap i och för gemensam framtid. Vi kommer ikväll att få möta Olle Alkholm, just nu missionsföreståndare i Missionskyrkan. Joakim Hederus, församlingsföreståndare i Sörum i Göteborg. Claes Johansson som är distriktsföreståndare i Övre Norrlandsdistriktet i Missionskyrkan och Lasse Svensson som är processledare i gemensam framtid. Vi kommer att möta dem i ett samtal som leds av Andreas Lindberg, Ryd med flera. Vi har nyss hört Hanna Ekstedt, Linda Asp och Pontus Engström. De medverkar med sång och musik och Jonas Lundqvist
som också håller i den avslutande andakten. De fyra kandidater som är här ikväll har tillsammans med Ulla-Marie Gunner inbjudits till det här samtalet. För att vi tror att gemensam framtids kyrkoledare finns ibland dem. Ulla-Marie är inte med oss ikväll. Jag vill nu läsa en hälsning ifrån henne. Det har varit en lång process kring rekryteringen av kyrkoledare för gemensam framtid. Jag har funnits med under hela vägen. Mycket ödmjuk och tacksam över de församlingar som har gett mig det förtroende som det innebär att bli nominerad. Jag har varit glad och förväntansfull, men också införstådd med att det här är ett svårt uppdrag. När så processen har dragit ut på tiden har ett antal församlingar hört av sig till mig angående tjänster. Jag har nu valt att gå in i en rekryteringsprocess som igår tog en avgörande vändning. Styrelsen i Emanuelskyrkan i Stockholm har enhälligt beslutat rekommendera församlingen att kalla mig som församlingsföreståndare. Församlingen fattar beslut i januari och till dess är förstås inget klart. Jag väljer därför att nu ta tillbaka min kandidatur till kyrkoledare. Det är ett svårt beslut och det är inte så att jag inte vill stå till gemensam framtidsförfogande. Men jag kan inte leva med två processer parallellt. Jag måste välja och ha gjort mitt val. Jag har som sagt inte några garantier för att den församling som jag nu prioriterar väljer mig. Blir det inte så hoppas jag ändå ha någon plats i GF. Nationellt eller lokalt. Mitt beslut underlättas av att det fortfarande finns goda kollegor kvar i processen. En annan svårighet med att nu kliva av handlar om att så få kvinnor nominerats och tackat ja till att kandidera. Min vånda hade varit mindre om jag haft någon kvinna vid min sida bland de fem. Jag kan dock inte se att ansvaret för att väga upp den sneda könsbalansen bara vilar på mig. Snarare är det upp till bevis i GF-styrelsen att framöver se till att kvinnor får chans till ledande roller. Att svika förtroende är svårt. Lite känner jag att jag gör det. Stor tacksamhet till de församlingar som nominerat mig, till vänner och kollegor som uppmuntrat och stöttat. Ulla-Marie Gunner. Under den här hösten så har en del av oss i kyrkostyrelsen utgjort en rekryteringsgrupp. Förutom Malin och mig så är det Gunilla Andersson, Sven Mannenvik och Per Rydvik. Och jag vill nu lämna ordet till Gunilla och Sven. Jag pratar med dem. Jag ska berätta lite grann om processen som har lett fram till den här kvällen. Vi i kyrkostyrelsen har fortsatt det arbete som GF-styrelsen påbörjade inför bildarmötet som var i somras. Den profil som togs fram inför det har vi i styrelsen tittat igenom och kommit fram till att vi står fortfarande så kvar vid den. Så det är utifrån den då profilen som vi har arbetat vidare. I mitten av september så samlades vi i styrelsen till en dag om ledarskap. Då pratade vi inte alls om personer, namn, utan vi pratade om vad är det för ledarskap vi vill ha. Vad är viktigt i den nya kyrkan? På vilket sätt vill vi att det ska se ut? Då, det är det vi har arbetat ut efter sedan dess. Som vi redan hört här så utsågs vi i rekryteringsgruppen till att jobba vidare med detta. Vi är sex personer. Tre i gruppen var med i förra årets rekryteringsgrupp och tre av oss är nya. Vi började med att ta kontakt med alla de som var nominerade förra året. Och det innebar både de som hade tackat ja till fortsatt samtal men också alla de som förra året tackade nej. Alla fick ett samtal där vi då frågade om de stod till förfogande. Och en del sa att de gjorde det och andra inte. De som då stod till förfogande fick också veta att vi gärna ville att de skulle kunna tänka sig att vara offentliga. För vi tyckte det var viktigt att den här processen från och med då blev offentlig så att alla kan ta del av det här.
Församlingarna har också inbjudits att nominera igen, så det blev en ny nomineringsperiod som gick ut den 15 november. Allt enligt stadgarna, för i stadgarna står det att man har det ska vara utlyst 6 månader före kyrkokonferensen. De som har nominerats, det blev tillsammans 14 personer. Vi har haft samtal med dem. 2 eller 3 av oss i rekryteringsgruppen har då träffat alla de här personerna för samtal. De har också fått svar och fått skicka in CV och svarat på lite frågor skriftligt. Och då har det handlat om till exempel det här med att gemensamt framtid bildas av 3 olika samfund, att det finns en stor mångfald. Det har de fått skriva lite grann om. Också om det nya, om ledarskapet i kyrkan och så vidare. Efter de här samtalen så har vi då kommit fram till att det är 5 av 5 personer här nu då, som vi såg främst som kyrkoledare. Och sen så, och det var de vi bjöd in hit ikväll. Det hade blivit lite svårt om det skulle sitta 14 personer här framme, även om alla är mycket kapabla människor, självklart. Men de här 5 då blev inbjudna, och resten av de här 14 då finns fortfarande med i våra tankar omkring det här med biträdande kyrkoledare. Så är ingen är avskriven ännu så, utan vi valde att göra så här. Som ni säkert har sett i tidningarna så bestämde vi då i septembermötet att vi skulle inte fokusera bara på en person, utan vi skulle forma en trio av personer som skulle forma ett gemensamt ledarskap. Jag ska utveckla lite hur vi har tänkt då. Men till att börja med så är vi bundna av de stadgar som gemensam framtid har. Och där står det då att kyrkoledaren som utses av kyrkokonferensen på förslag av kyrkostyrelsen är gemensam framtidshandlinga ledare och främsta företrädare. Det är en paragraf jag har att rätta sig efter. Sen finns det ytterligare en som talar om biträdande kyrkoledare. Den som är ordinerad för tjänst inom gemensam framtid kan utses till biträdande kyrkoledare. Antalet biträdande kyrkoledare samt deras ansvarsområden och arbetsbeskrivningar fastställs av kyrkostyrelsen i samråd med kyrkoledaren. När vi då möttes i september så hade vi naturligtvis följt en samtal som hade förts i massmedia om ledarskapet. Hade vi följt det här med visst intresse om den här tanken gemensamt ledarskap och delat ledarskap. Vi har ju också konstaterat att det har funnits ett problem som skulle lägga på en persons axlar att forma en helt ny kyrka. De här två sakerna har då fått oss att tänka de här termerna med 3 personer. Och då kallar vi det att axla ett gemensamt ledarskap. Där finns det då en kyrkoledare som är den yttersta och främsta företrädaren med yttersta ansvaret. Men till den här gruppen så utses då 2 biträdande kyrkoledare med särskilda ansvarsområden. Och där man då i en delegationsordning bestämmer vilket ansvar och befogenheter som de 2 personerna har. Men avsikten är då att man ska hitta 3 personer som utgör ett gemensamt ledarskap där man har olika personligheter, olika kompetenser som kompletterar varann och på det sätt ger ett breddat ledarskap. Vi tror att en sån här kombination av en kyrkoledare och 2 biträdande som tillsammans jobbar gemensamt i en tät relation blir väldigt funktionell och bra i det här läget som kyrkan befinner sig i nu. Och ni ska notera då att vi använder den här termen gemensamt ledarskap, inte delat ledarskap. Utan med delat skulle det då innebära att det yttersta ansvaret ligger på flera personer. Men det är en kyrkoledare och 2 biträdande. Vad det gäller de här speciella ansvarsområdena så har vi naturligtvis talat om det. Men vi har valt att inte föra den diskussionen vidare i det här läget offentligt. Men det finns naturligtvis tankar bakom det också. Om ni nu var uppmärksamma så såg ni naturligtvis att vi var 5 från rekryteringsgruppen här framme. Miriam Karlsson har också ingått. Hon är fast på ett tåg från Göteborg. Tack. Nu ska vi lämna över ordet till Andreas.
Tänk att det är så mycket folk här, det är ju underbart. Vet ni att det är dålig kväll? Det är så att det är också så att det är många som följer oss på hemsidan och via Twitter, och ni kan ju i alla fall försöka hålla, vi håller på till 9, ni kan vara med oss till det, så hoppas ni kan kombinera både twittrande och Idol framför soffan. Det är så att vi ska hålla på ungefär en timme med den här utfrågningen. Sen är det ju 4 pastorer, och ni vet ju alla hur länge vi kan hålla på då. Vi kan hålla på till imorgon. Vi har många stora frågor att hantera. Vi ska försöka här ge en liten inblick i vilka de här personerna är, hur de vill positionera sig. Så jag tycker, välkomna fram ni 4. Claes, Olle, Joakim, Lasse. Ja. Låt mig börja med att säga att de här 4 personerna, de är väldigt begåvade. De har ett väldigt starkt stöd, väldigt starkt förtroende i sina församlingar runt om i Sverige, i den här kyrkan. Och jag hoppas under hela det här samtalet att de ska känna att de har det stödet. Poängen är ändå här lite nu att någon av er ska ju bli kyrkoledare, och därför är vi många, alltså fler än bara en rekryteringsgrupp och styrelse, som faktiskt vill veta vad ni tror på och vad ni vill med den här nya kyrkan. Och därför försöker vi också i vissa fall att ställa lite knivigare frågor. Ibland är det stora frågor som kräver en väldigt lång utläggning, men jag har bett alla de här att trots frågornas komplexitet ändå fatta sig relativt kort. Så låt oss gå rakt på sak. Om vi börjar med Joakim. Gemensam framtid. Vad är det speciella bidraget till Sverige? Det är en jättestor fråga. Det specifika bidraget för gemensam framtid. Om man ska säga någonting snabbt om det, så är det lätt gjort så att man tänker vilka är de tre kyrkorna som har nu startat något gemensamt. Och sen drar man ut trådarna av det framåt. Och så får man en beskrivning beroende på hur historien har varit. Och vad vi känner om den. Och vad som har varit viktigt. Och så blir framtiden kanske mer en beskrivning av det som har varit än vad det som ska vara. Så jag skulle vilja hålla en vid dörr på glänt för att se vad blir det specifika bidraget för gemensam framtid. Internt i kyrkosverige och externt. Så skulle jag vilja säga. Jag vill bara säga det innan att jag har sagt att vi inte kommer att ha liksom en fördelningspolitik här. Så ni får liksom slänga in i samtalet och känna att det är ett öppet samtal kring detta. Så ingen turordning sådär. Men vi tar Olle här ändå närmast. Jag tänker att gemensam framtid har ett bidrag till Sverige och omvärlden att vara en kyrka som inte är rädd för olikheter. Jag tänker att gemensam framtid är en kyrka som för vidare väckelsearvet ifrån de tre bildarsamfunden. Ett väckelsearv som handlar om att enskilda människor påverkas, förändras. Men att också samhället förändras och påverkas. Claes, Lasse. Jag tänker att ett av de stora bidragen just nu för oss är att vi har faktiskt möjlighet att göra någonting nytt. Någonting som visserligen hämtar sin näring ur det som vi har med oss i arv. Men också möjlighet att pröva nya vägar och möjlighet att med de nya vägarna möta människor idag. Hördes det någonting eller? Ja, och trevligt. Ja. Vad sa du? Jag tror inte mikrofonen på. Om jag har provat så där då, så blir det inte bättre. Ja, nu lyser det där. Lyser det? Jag har provat att det ska vara så här. Vi tar Lasse under tiden, du kan fortsätta. Ja, jag hörs bra här. Alltså jag tror det är en bra fråga, en viktig fråga, och det handlar ju, tror jag, just om, alltså det finns ju en stor bredd i det här nya samfundet, och det är ju en enorm styrka. Jag tror också att vi är ju föregångare, för det är klart att vi väntar ju allesammans att vi ska bli en kyrka, och på det sättet så har vi tagit några viktiga steg i den riktningen och visat på ett mod och visat på en vilja som jag tror är jätteviktig. Så det tror jag. Claes, är du... Ja, jag är väldigt ung, men jag tror fortfarande inte att det hörs så mycket. Jag kan stå nära. Den är på.
Jag kan stå nära. Ja, men det blev så närgången. Alltså. Ja. Det är gemensamt ledarskap, hörrni. Ja, just det. Ja. Ja. Ska vi kör, vi fortsätter lite. Jag kan få en annan mick eller någonting att hålla i handen. Eller något. Ja, den kan sitta på. Vi tar den så länge. Alltså era kritiker kring den här gemensamma framtiden, de tänker ju, men varför inte fortsätta med tre samfund? Alltså, vad, om ni skulle precisera lite mer, vad är det som är det nya? Och blir det här nya mer än bara det, de tre som varit? Alltså, om ni skulle precisera lite mer, vad är det ni vill åstadkomma med det här? Ja, alltså det måste jag få hugga på. Alltså det känns ju som att... Det finns ju de som har sagt så här att ja, men det är ju så bra nu, för nu kan vi ju spara pengar och vi kan att det skulle vara ett skäl. Det hoppas jag inte är skälet. Jag hoppas kanske inte ens att vi sparar pengar, utan att vi satsar pengar, att vi liksom inte bromsar oss ur en uppförsbacke, för det går ju inte, utan att vi måste ta i än mer. Istället så handlar det om att vi är utmanade. Och det talade den remissen om, och jag tycker den gör det på ett väldigt bra sätt. Vi utmanar utav Gud själv, Herrens bön om enhet och så vidare. Men vi också utmanar utav samtiden där vi ser att vi behöver göra någonting som kristenhet i vårt land. Och därför så vill vi följa Guds kallelse vidare in i detta. Och det tycker jag är en jätteviktig sak. En av de stora poängerna måste väl också vara att vi faktiskt visar att det går att gå andra vägen från splittring till enhet på något påtagligare sätt än vad vi har sett genom historien. Det finns många motiv för att göra det här, men jag tänker också att ett motiv handlar om att när man förändrar så händer det någonting. När man bryter upp och när man skapar nytt, så att säga, så frigörs energi och kraft. Det tycker jag att jag har sett hos Ekumenia till exempel, och det vill jag se i gemensam framtid också. Jag är gärna med på det Olle säger där, alltså förändringen i sig ska man inte underskatta, kraften och kreativiteten i den. Alltså det yttre hjälper oss ibland till andra interna processer och inre processer. Så bara det i sig är, det säger någonting om att man vill, att man är modig, att man vågar riskera och inte håller fast vid det som är. Så det i sig är en viktig signal. Varför just de här kompisarna då? Baptister, metodister, missionskyrkomänniskor. Vad är det som är så härligt med er? Därför att vi har i någon mening haft en särskild relation i mer än 100 år. Sen är det ju flera av oss, säkert alla här, som drömmer om att den kristna kyrkans enhet i Sverige skulle vara ännu större. Men då försöker jag ibland säga det, att det naturliga steget om man vill upp för en trappa är att ta ett steg i taget. Och det här är första steget. Och sen är det så utöver världen att det finns flera kyrkor som är gemensamma utomlands, som har fortsatt den här processen och sedan inneslutit fler och fler i sin gemenskap. Det får inte stanna vid det här, utan gemensam framtid bör vara en uniting church och inte bara en united church eller kyrka. Man får inte glömma heller att kyrkan i Sverige är förhållandevis liten och förhållandevis få. Bara av det skälet så behöver vi varann. Uppdraget är stort och Sverige är mycket mer än vad vi är i kyrkorna. Så bara av det skälet behöver vi koppla an till varandra på många olika sätt. Och det här är ju ett sådant steg. Och så är vi ju verkligen de här tre, lite som Olle var inne på, alltså sammanväxta genom rötterna, så att verkligen sedan väldigt lång tid tillbaka. Den första gemensamma församlingen mellan mission och baptist var ju väl 1968-69 någonstans i Hör. Och på den vägen har det ju gått sedan dess, och man har liksom tydligt sett att det här är någonting som runt om i landet fungerar väldigt bra tillsammans. Jag tror inte man ska tänka bara varför bara dessa tre. Jag ska tänka att dessa tre har kunnat ta de första stegen.
Ni beskriver lite förändringskraften och era rötter, men om ni skulle beskriva för någon som inte vet alls vad det här sammanhanget handlar om, vad är det i några meningar som förenar er? Vad är liksom identiteten? Jag tror att den stora identiteten tror jag är längtan efter att vara en väckelserörelse och jobba med mission. Att nå nya människor både i vårt eget land och runt om i vår värld. Jag tror att det är det djupaste som förenar oss. Vill inte andra det? Det tror jag också. Men jag tror att det kanske har funnits liknande mönster och liknande vägar i våra tre kyrkor som vi har varit som känns igen. Och där vi liksom har ganska enkelt att haka i varandra och gå tillsammans. Och jag skulle lägga till att det finns ett drag utav samhällsengagemang och politiskt engagemang i våra sammanhang som ju faktiskt i en svensk kontext är lite unikt just för de här tre kyrkorna och samfunden. Ny svar på identiteten. Det är ju vi just nu som har enats kring den teologiska grunden och det vi har att stå på. Det är klart att vi hoppas ju, och det är lite det som Olle var inne på tidigare, vi hoppas ju att vi ska hitta större och ännu fler relationer och gemenskaper. Men just nu så har ju vi, de här tre samtidigvarande samfunden, kunnat enas kring en grund att stå på. Och den processen hoppas jag ju vi ska fortsätta med. Men just nu så ser det ut så här. Kan man säga att det är viktigt att ni liksom hinner tid att forma er och hitta den här identiteten innan ni liksom går vidare och börjar prata om avtal och relationer till andra kyrkor i landet? Alltså jag tror inte alltid man hittar sin identitet isolerat, skilt från någonting annat. Så även personligt. Alltså man blir alltid någon i mötet med någon annan. Och det måste man bejaka. Det är det som gör livet spännande. Alltså att Så bara av det skälet så tror jag att man måste alltid se att man är på väg, så att säga, va? Och i dialog och erfarenhetsbyte med andra kyrkor och samfund så växer det fram någonting också ur det som man måste bejaka. Så man inte tror att vi har allt redan klart och ska bara fila det ännu mer. Nu är det så att ni är många som har kommit hit ikväll och vi har många som följer oss på hemsida och Twitter. Och det är så att jag har hjälp av Missionskyrkans kommunikationsavdelning här ikväll med all teknik och hemsida och inflöde på kommentarer från Twitter och så. Och med Görel Byström Janarv i bräschen för detta. Och om du bara skulle komma upp och berätta lite om hur vi ska fånga upp andra som tittar på oss denna afton. Ja, jag får väl säga att då jag är väldigt glad över att få vara sidekick till det här och få speeda upp kanske samtalet vid några tillfällen om det drar ut på svaren och sådär. Men det är ju också väldigt viktigt att säga att ni som ser den här sändningen vid sofforna hemma, ni har möjligheter att skicka frågor till webben och till Facebook kanske eller Twittra. Helt enkelt. Och så kommer vi att fånga upp en del av det under tiden. Och för er som finns här live så vill jag ju faktiskt säga att det finns en möjlighet lite senare idag att ställa några frågor. Och Thomas som sitter där i rutig skjorta längst fram och viftar med vita papper, han har också pennor. Detta gammelmedia, papper, penna, skriva en fråga och se till att Thomas får den, så kanske vi väljer några av dem. Vi kan ju inte svara på alla idag, men vi kommer faktiskt att försöka att se till att frågor blir besvarade åtminstone på webben. Så ta den chansen. Jag har en fråga till er. Jag vill ju passa på om man får vara nyfiken. Nu har vi pratat lite om identitet och då tänker jag så här, om man tänker sig en kyrkogeografi. Om man placerar ut olika kyrkor, då skulle man kunna tänka sig att man gör det som att man tänker här finns det pingst, här har vi EFK, här har vi de här tre kyrkorna och sen så har vi kanske Svenska kyrkan och vi har de ortodoxa och vi har katoliker, den katolska kyrkan. Var någonstans tycker ni att den här nya kyrkan placerar sig då i det här kontinuet så att säga? Är det en sån här lagom kyrka i mitten? Är någon som vill hugga på det? Jag hugger gärna på det.
Alltså jag, det första man måste göra då, det är att definiera vad är det för skala som du först beskriver som sätter de här kyrkorna på en skala. Det behöver man göra och så vidare. Så. Och jag tror att vi gör gott i att inte sätta in den här kyrkan på den sortens skala. Utan förhålla oss fritt till en sån sortens skala. Och kan inspireras också fritt och skapa någonting nytt och röra om i det. Därför jag tror att det är mer omrört idag i realiteten än vad det ibland är beskrivet just genom en sån skala. Jag tänker att det finns så många olika församlingar i gemensam framtid och som har full frihet och rätt att vara olika. Och det gör också att jag känner en slags sympati med det som Joakim säger, att inte vara så snabb med att definiera in den här kyrkan på en särskild plats i skalan. Nej, det tycker jag också. Jag tror att inom vår nya kyrka, gemensam framtid, så rymmer vi en väldigt stor bredd. Så att jag tror inte att vi kan placera in oss på ett ställe, utan vi är mycket bredare än så. Och vi blir väl lite till mans ganska trötta på de här etiketterna allt emellanåt. Så att, jag tror att vi ska känna att vi är både breda och förhoppningsvis så ska vi ha udd i det också och spets. Ja, tyvärr så håller jag ju med. man kan ju också bara konstatera liksom att skillnaderna mellan de bildande samfunden är ju, tycker man, ja men det är så och så, men vi ser ju också att det är oftare större skillnad inom ett samfund, och det gäller ju överallt på den skalan eller bland de samfunden som du räknar upp, så det är ju inte så lätt, tyvärr. Det kan man inte tillägga att om man tittar på lokalnivå så har det av tradition kanske varit våra tre samfund och våra tre lokala kyrkor som har hittat varandra. Så ser det ju inte ut idag. Jag menar, då bryter vi de här gamla mönstren lokalt sett, där församlingar blir ekumeniska församlingar, missionskyrkan och pingstförsamlingen etc. Och därför så är det mycket svårare att göra det idag, vilket jag tycker är bra. Det är också intressant att konstatera att pingstkyrkan och katolska kyrkan har funnit varandra i samtal. Mm. Beroende, alltså på den skalan när de hamnade i ytterligheter i din beskrivning. Det är ett tidens tecken i sig, tror jag. Känner ni er uppvärmda? Absolut. Är igång? Det är bra. Hur har vi någon stämning på hemsidan? Det är faktiskt flera frågor som kommer in och flyter in. Eller hur? Nils, vad säger du? Det händer saker. Tummen upp, säger han. Och vi återkommer med lite frågor från folk som följer oss. Härligt. Och ni i publiken, sitter ni bra? Mår ni bra? Härligt. Hörrni, vi har haft lite pass här kring ärendet i Sverige, som är lite lätt kallare. Lite varför de här har bildats och lite lätt vad de vill åstadkomma här framöver de närmsta åren. Vi ska gå djupare på några punkter. Men om vi ska stanna upp lite vid själva ledarskapet, vad är det då för ledare som den här nya kyrkan så väl behöver nu? Jag tillhör ju de som tycker att det här är väldigt bra, att styrelsen har öppnat upp och talat om ett gemensamt ledarskap. Jag tänker själv att ett ledarskap i en kyrka behöver utgå från någon slags positiv grundinställning till livet och till tron. Och Gud är med oss. Jag tänker mig att ett framtida ledarskap bör vara ett ledarskap som är rättvist, som är ärligt, som inte har dolda agendor. Och jag tänker mig också att ett framtida ledarskap behöver vara väldigt kommunikativt. Inte minst att vi, även om vi som har kommit upp lite grann i åren då, försöker att använda sociala medier och som någon har sagt, kommunicera mer och producera mindre. Jag tror att det ligger någonting i det. Ibland låter det som att det också, jag tror också på att det finns en tydlighet i ledarskapet, och då tänker jag att ibland låter det som att det är en motsättning mellan det tydliga och det delade ledarskapet eller det demokratiska ledarskapet, och det tror jag tror inte alls det. Jag tror att man kan vara både tydlig men samtidigt generös och öppen i sin hållning.
Och jag tror att det handlar inte bara om ledarskapet, utan det tror jag handlar om vår förkunnelse och vårt budskap i församlingen också. Alltså vi behöver våga vara tydliga med hur vi tänker just nu och samtidigt generösa och öppna i vårt förhållningssätt till hur andra tänker och våga ta det samtalet på ett bra sätt. Och det tror jag är viktigt i ledarskapet också. Ja, det sägs mycket bra. Alltså det är väldigt viktigt. Kan jag inte bara hålla med, Lasse? Nej, men jag tror det är väldigt viktigt att ledarskapet är hängivet, att det är överlåtet och att det är också ett andligt ledarskap som också står för den här kyrkans hela bredd och kan vara tillåtande, men som också har en strävan och en önskan och en vilja. Och det handlar ju alltid om att skapa möjligheter för den enskilda medlemmen och den lokala församlingen att få ännu bättre verktyg i att vara kyrka. För det är ju alltid där som kyrkan lever. Så det måste vara liksom målet hela tiden. Men jag håller med. Okej. Vad ska jag säga då? Nej, säg emot det. Nej, men det man kan säga någonting om, nu blir jag förklarliga skäl väldigt mycket fokus på tre och gemensamt ledarskap. Jag tänker kanske att det är för få. Men men kanske inte som kyrkoledare för få, men för mycket betoning på att de här tre nu är kyrkans ledarskap. Mm. Naturligtvis så behöver ledningsgruppen vara större än så och ha minst lika stora förtroenden i den gruppen som kyrkoledningen nu beskrivs ha. Och sen är nästa fråga, det är hur ska den här större gruppen då ledas på ett bra sätt så att det inte blir rörigt, utan att man gemensamt. Och då är det inte säkert att det är tre, det kan vara två, tänker jag. Men totalt måste det vara fler än de här tre. Och tydliga ansvar och stora ansvar. Okej, ni har alla gett bra svar på den här frågan. Men på vilket sätt svaren, hade ni inte kunnat svara exakt likadant som församlingsledare? På vilket sätt har ni svarat att det behövs en kyrkoledare och just kyrkoledarens funktion? Har ni inte alla svarat som pastorer i församlingen? Kyrkoledarens funktion är ju väldigt annorlunda i det stycket att han eller hon behöver kommunicera på ett sätt som handlar om att skriva mer än vad man gör som församlingspastor, tänker jag. Och att formulera sig mer utifrån internationella perspektiv och samhällsfrågor kommer i och för sig också in i församlingens arbete, men alltså jag har ju gjort en resa ifrån församling till en samfundsexpedition, och jag tänker själv att säga, förkunnandet idag handlar egentligen minst lika mycket om att skriva som att tala. Mm. Och förkunnandet som församlingspastor handlade väldigt mycket om att tala och i liten utsträckning om att skriva. Vill ni andra tillägga något? Jag förstummar det. Ja, vi är helt tagna. Det är så klokt. Men det finns förmodligen också ganska mycket likheter, tänker jag mig. Alltså att det finns ju säkert en del som man också på samma sätt, som du säger Olle, att det är olika uttrycksvägar för det. Men det är ju också omsorg om en grupp och så vidare. Så det hänger säkert väldigt tajt ihop, tänker jag mig. Ni går in här i en kyrka som vi ofta pratar om som en mångfaldens kyrka med en bredd av traditioner och fromhetstyper. Är ni beredda att vara en ledare för denna mångfaldens kyrka? Annars stod vi knappast här. Så svaret måste ju vara ja. Okej, jag utgår från att alla säger ja. Men vi säger så här då. När är mångfalden faktiskt på allvar en jättemöjlighet och när kan det vara en belastning i ett ledarskap? Alltså om man i all mångfald, om allt för mycket tid genom mångfalden går åt för att man bråkar med varann, då är det ett problem. Då måste man göra någonting med det, så antingen att man lär sig att bråka med stil eller att på något sätt hantera en situation så, va. Det är klart att det kan bli ett problem.
Men det här, igen, alltså, begreppet mångfald är ju ett väldigt vitt definierat begrepp. Alltså, vad står i det? Vi har i vår församlingsordning, som vi har skrivit i vår lokala församling, sorts trons grund, i vår identitet av vilka vi är, så skriver vi att vi värdesätter erfarenhetsutbyte med andra kyrkor. Det är en del av vår identitet i den lokala församlingen. Och så lyssnar vi och byter erfarenhet och vi förändras av det. Men det är klart att det går inte i alla stycken och i en och samma plats förena en klassisk baptistisk syn på dop och en sakramental syn. Utan här får man hitta ett sätt där vi lånar på varandra och ändå vet vilka vi är och så vidare. Så, va? Men det skulle ju kunna vara så att man står i varsin ände och bråkar om vad som är rätt. Då blir det ett problem. Utan man måste lära sig att hantera det och respektera varandra och ändå kunna leva ihop i sin olikhet. Och ibland så får vi enhet att låta som om alla måste göra samma sak och tycka likadant. Och det ska vi göra det trots att vi ska vara i mångfald. Och alltså vi får inte det där att gå ihop. Jag tror att det ligger mycket i ordet respekt som man också kan använda slarvigt ibland. Men att vi måste tillåta varandra att vara olika. Och vi behöver inte vara likadana och bete oss likadant. Och det handlar ju om att vara ett ledarskap där man ändå känner att det finns någonting som håller oss samman. Och jag tänker att det är väl det innersta i tron. Det kan vi uttrycka på olika sätt. Men någonting som håller oss samman. Och så är vi glada och tacksamma över och välsignar varandra i våra olikheter. Och just detta att välsigna varandras olikheter tror jag är en nyckel till att faktiskt klara av att vara eniga. Får man göra ett litet inpass här? Det har kommit flera stycken frågor på just det här med mångfald och som säger att den där mångfalden syns inte så bra där framme. Ni pratar gott om mångfald och vi tror på mångfald, men som det står här, det syns och hörs verkligen inte där framme. Vill ni haka på det? Det är väl en fråga till styrelsen snarast än till oss som står här. Har ni någon uppfattning om detta? Ja, kan man väl fråga? Visst är det. Visst känns det ju. Det känns det ju väldigt märkligt att stå här till exempel och fyra män. Det måste jag ju säga. Även om jag har ju väldigt många och olika känslor och tankar runt det här att Ulla-Marie Gunnar nu blir pastor i Manuskyrkan där jag är medlem. Så att det är liksom ett virvar av tankar för mig runt det där. Jag är ledsen och glad i någon slags märklig blandning. Vi skulle kunna fråga så här, skulle ni kunna tänka er ett ledarskap bestående av bara män i en kyrka som till sin majoritet består av kvinnor? Nej, det är helt uteslutet. Ni övriga? Jag tycker att det vore ytterst beklagligt om det blev så. Instämmer. Ja, det känns märkligt. Det var enhälligt. Om vi skulle säga så här då, det skrivs ledarskapsböcker som ni ser om ni åker ut och flyger. Det finns hur mycket teorier som helst vad som är ett bra ledarskap i dessa dagar. Men vad är ett kristet ledarskap i relation till allt annat ledarskap idag? Kristet ledarskap för mig är ju att till exempel påminna om det som alltså Lukas evangeliet 22 kapitel där de här orden finns, att den som vill vara ledare ska vara som tjänaren. Det är mitt spontana och för en gångs skull korta svar. Jag skulle nog kunna tillägga, jag tänker att ett kristet ledarskap, det är ju också att vara oerhört beroende. Ja, man tänker varje gång vi kliver upp i predikstolen eller varje gång vi kliver in i ett sammanhang, så misstänker jag att alla utav oss någonstans skickar en bön och säger: Helige Ande, var med och led mig just nu. Och det är också en del av det kristna ledarskapet att faktiskt tro att det är inte bara mina personliga gåvor utan också Guds andliga gåvor som lever och verkar genom mig. Fast jag inte alltid begriper hur.
Ja, det är jätteviktigt just att se till att lämna utrymme för en levande Gud som också är med och styr och vara inlyssnande i det arbetet. Det tror jag är någonting som väldigt påtagligt skiljer ledarskap åt i de olika miljöerna. Det finns ju skillnader, men det finns ju också likheter. Alltså man kan ju ställa frågan, vad är det för skillnad på kristen musik och annan musik? Skulle ledarskap vara ett annat? Alltså ledarskap är ju också en konstform, ett hantverk, ett forskningsfält och så vidare. Precis som musik är, som du kan studera och vara konstnär i och så vidare. Och det är klart att man kan missbruka all konst och allt hantverk. Så jag ibland tänker att när vi behöver lägga ifrån oss den här stereotypa bilden av annat ledarskap och tänka att här finns nog lära på kors och tvärs. Alltså igen, vi håller en dörr öppen och inte tänker att vi har nu hela bilden av hur man leder bäst i kyrkan. Som om kyrkan hade sitt ledarskap helt opåverkat från det omgivande samhället eller annan teoribildning eller historia eller filosofi eller psykologi. Så är det naturligtvis inte. Jag tänker mig att den stora skillnaden, det har att göra med uppdraget. Det har att göra med Jesus Kristus. Att det är han vi följer, att det är han vi efterliknar i det. Men också i det, våga lyssna på tvärs. Det tror jag är jätteviktigt. Att inte vara rädd för det. Det finns ju olika teorier när man formar ett arbetslag, att man vill ha de som tycker ganska lika för att vara så tydlig och konstruktiv och snabb till beslut som möjligt. En del trivs bäst i när man har de som tycker lite olika för att då uppstår den här dynamiken och speglar kanske det större sammanhanget bättre. Utifrån de olika sättet att se, vilka skulle ni vilja ha som era närmsta medarbetare i ert lag? Tänker du personer eller tänker du... Det är en öppen fråga. Det kan vara personer, det kan vara profiler. Om man tar den grundläggande frågan så tycker jag... Jag menar, det finns ju en gräns naturligtvis. Men jag tänker mig att det måste finnas människor som kompletterar mig och som utmanar mig. Det finns ju en gräns för hur mycket man klarar det. Då är vi tillbaka på enhetsfrågan och mångfalden, alltså spänningsfältet däremellan. Men så tänker jag. Jag vill inte bara ha människor som tycker som jag, för då växer inte jag själv. Och då tror jag inte att sammanhanget växer heller. Jag tror det Olle var inne på något viktigt förut med transparens i ledarskapet. Det tror jag kanske är det viktigaste, att det får finnas en kreativ friktion så länge man är transparent. Och att man inte hela tiden behöver försöka förstå vad man egentligen menar med dolda agendor och annat. Utan det som sägs, det sägs. Och det som sägs är det man menar och känner. Och då kan man ha en väldigt rak och väldigt kreativ friktion i det samtalet. Utan förtroende är en sån basal sak, tror jag. Jag tror det är väldigt bra att man är olika typer. För det är ju så, vi talar ju ofta om bredden i samfundet och det, så är det ju faktiskt. Men jag tror att man behöver vara överens om dels bilden vart man vill och hur visionen ser ut. Men också bilden hur det ser ut just nu. Så att säga. Och det tror jag är bra man är överens om. Men sen så kan man tro att det är jätteviktigt att man lite grann är olika och skapar den här dynamiken. Så du talar med det. Jag kan ju bara understryka det ni ju tillsammans har sagt. Då, för det har kommit flera frågor och synpunkter på bland annat till exempel den här. Hur vill du värna öppenhet och mångfald vad gäller uttryck och uppfattningar i GF-kyrkan? Så att det här är någonting som kommer tillbaka på Twitter också, kan jag säga. Att hur kan mångfald vara någonting härligt och bra som fråga? Mm. Men det har ni ju svarat på nu. Vi kan prata länge om mångfalden. Man kan ju också se det som att när det är kyrkokonferens i de här kyrkorna och alla hoppar av i Rådmansgatan och annan station ser man ju direkt vilka som ska upp till Immanuelskyrkan och andra kyrkor som tillhör det här samfundet. På ett sätt är vi väldigt lika. På ett sätt är många i det här samfundet nyansrika personer, lite inlyssnande och försiktiga. Utifrån detta ska vi nu tvinga er i alla dessa stora frågor att svara ja eller nej. Mm. Vet att det inte är så lätt, men tyvärr så ryms det inga nyanser nu i dessa 22 frågor
lågt till högt. Jag bor i Norrland, vill säga. Och det är bra. Det går bra. Detta är 22 snabba frågor och det finns bara ett svar och det är antingen ja eller nej. Och första frågan lyder så här. Vi vill nu spida upp tempot lite grann i den här frågestunden. Badar du i Sergels torgfontänen om Sverige vinner EM-guld i fotboll nästa år? Nej. Nej. Absolut. Nej. Källsorterar du? Ja. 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 Delvis. Nej, det kan jag inte påstå att jag gör. Ganska bra. Har du någon internationell nyhetskanal i hemmet? Ja. Nej. Ingen aning. Alltså. Säkert. Mängder kanaler. Joakim. Jag tänker ett tag också, men nej. Nej. Har du varit pappaledig mer än 2 månader? Nej. Minns inte. Ja, det tror jag. Sammanhållet eller totalt? Nu är det han som frågar. Inte sammanhållet. Jag känner att svaren börjar bli lite längre nu. Ja, nu är det. Sjunger du i duschen? Ja. Nej. Ja. Ja. Prenumererar du på några tidskrifter utöver kyrkliga? Ja. Nej. Ja. Ja. Har du läst minst 3 skönlitterära böcker det senaste året? Ja. Ja. Då talar vi inte deckare nu, det kanske är bäst att säga det. Nej. Remissvar räknas det? Nej. Nej. Vad var svaret? Nej. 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 Sportar du? Ja. Ja, absolut. Är du bra på engelska? Ja. Nej. Yes. Ja. Ja. Händer det att du lackar ur i skid- eller bilkön? Det tror jag min fru skulle svara ja på. Nej, jag tror det har kostat svaret. Nej. Har ni bilköer där uppe? Inga extra frågor nu. Ja, det händer. Ja, tyvärr. Ja. Är du konflikträdd? Nej. Ja. Nej. Nej. Borde gemensam framtid heta något annat före år 2014? Absolut. Nej. Ja. Ja. Är du bekväm på en tyst retreat? Ja. Ja. Nej. Ja. Kan du tänka dig att viga ett homosexuellt par? Inte som kyrkoledare. Nej. Inte som kyrkoledare. Nej. Gillar du att mingla? Ja. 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 Var det ja jag sa? Ja, vi är alla lite osäkra. Ja, just det. Det var freudianskt ja. Är det då härligt att ta plats i offentligheten? Ja. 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 Jag skulle inte säga härligt. Ja, men nu var det det som... Just det. Ja. Finns du på Twitter? Ja. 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 Bra. Är det viktigare att vara omtyckt än respekterad? Nej. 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 Har du köpt en kaffe som kostar mer än 50 kronor i år? Ja.
Nej. Totalt eller? En. Det vet jag inte. Gör de det? Ja, det tar säkert. Nej, det tror jag inte. Är inte charterresor rätt underbara ändå? Jo, det är de. Absolut. Kanske. Jag vet faktiskt inte. Nej, jag får inte säga kanske. Nej. Jag har aldrig varit på en charterresa. Se där. Då kommer sista, 22 frågan. Ja. Vill du verkligen bli kyrkoledare? Ja. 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 Mm. Tackar. De tack skötte sig mycket. Ganska bra ändå. Men va? Det höll på att braka sönder. Har vi något fler, mer inflöde som är värt att uppmärksamma på Twitter och hemsida? Ja då. Ja, det är en hel del frågor. Jag behöver lite tid att sortera. Jajamän. Hörrni, vi har ju samlat på oss lite frågor under den här veckan. Och en sån där fråga som alla återkommer till som är svår att missa en sån här samtalskväll, det är ju: hur ser evangelisationsuppdraget ut i vår tid? Här i Sverige men också i andra länder. Jag tänker att i ganska många sammanhang tror jag i vårt land att evangelisationsuppdraget ser ut så att det behöver börja väldigt mycket tidigare än det gjorde förr i världen. Att så att säga okunskapen och omedvetenheten om kristen tro, om Bibelns innehåll, om så att säga trosbekännelsen, kyrkans historia, alltihop det där är, kan vi liksom inte ta för givet längre, utan det måste börja tidigare. Och därför så tror jag att det är väldigt bra med de här kurserna där man samlas i små grupper så att säga, och där man får ställa frågor och där man kan bryta åsikter och så. Alfa är ju ett sånt koncept då. Det är ett svar. Får jag bara ursäkta, men ja, om du tänker utanför Sverige och sådär, och skulle du kunna utveckla lite där? Vårt evangelisationsuppdrag utöver världen, ja. Så tänker jag ju att gemensam framtid egentligen inte evangeliserar ut i världen utan i första hand då samarbeta med kyrkor och samfund ute i världen som lever i sin kontext och som begriper den långt mycket bättre än vad vi gör. Är det som kallas ömsesidighet i mission? Kan det vara, absolut. Klas? Mm. Jag tänker att i Sverige, så, och det är en av de stora utmaningarna till oss som kyrka idag, det är ju att vi, jag skulle vilja säga att vi väldigt tydligt är ett missionsland. Alltså vi har länge varit ett kristet land, kanske. Och nu är vi definitivt ett missionsland. Jag brukar förenklat säga att generationen under 40 år vet allt mindre och många ingenting alls om vad kyrka, kristen tro är. Man saknar både kunskap och erfarenhet. Och för oss som har växt upp i kyrkan och har rätt mycket med oss och har varit vana vid att kunna tala till människor som åtminstone vet vem Josef är eller Abraham eller kanske Jesus och lärjungarna. Och så möter vi fler och fler människor som inte har en aning om det. Och det är en av de stora utmaningarna till oss som kyrka, att själva förstå att vi lever i en annan värld i vårt land idag. Vi kan inte tala till människor och räkna med någon förförståelse. Och samtidigt så tycker jag att det är en av de stora goda möjligheterna, därför att en del av de fördomar som fanns mot kyrkan och frikyrkan tidigare, de är nästan borta. De ser i alla fall inte likadana ut. Så därför så finns det stora möjligheter att berätta evangeliets berättelser och faktiskt få en, aha,
intressant, spännande på ett mycket annorlunda sätt. Och det tycker jag är, ja, jag tycker det är rätt fantastiskt. Men det är en jättelik utmaning, inte minst för oss själva, att förstå att sammanhanget är annorlunda. Claes är inne på något som jag tror verkligen är väldigt, väldigt viktigt. För det tror inte alltid vi har förstått hur ny vår tid är, den som vi finns i. Det, liksom, det har aldrig sett så här ut som det ser ut i vårt land idag. De tidigvarande 2000 åren så har det sett annorlunda ut i kontexten där den kristna kyrkan har funnits. Vi har liksom inte Bibeln i blodet på det sättet. Och det tror jag också på många sätt gäller oss i kyrkan också. Att vi behöver, så som vi jobbar nu med de här fokusområdena, då, att vi med Bibel och bönen återupptäcka Bibel, evangeliet och de här fantastiska berättelserna. Sen tror jag Olle också har väldigt rätt i det här, den lilla gruppen, det livsnära samtalet. Att det är ju där liksom, man, kvinna, kvinna och så vidare. Det är där i det personliga mötet som evangelium sträcks och växer. Det tror jag. Jag tror det som Claes säger, att det är pionjärt och att det är nytt på många sätt. Och det är en liten kunskap och det är en lång väg att ta sig in. Allt det här möter jag, men jag möter också ett stycke fördom, ganska bra fördom, inte i förhållande till kristen tro, utan i förhållande till kyrkorna och samfund. Alltså där biter det sig fortfarande ganska mycket fördom kvar, så att, som på många sätt inte alls längre är befogad. Så att här behöver man bryta med några bilder. Och då är det liksom det kulturella frågor mer än trosfrågor som är där skepsisen finns. Och det handlar ju mer om, det handlar inte om vår tro så mycket, utan det handlar ju om oss, vilka vi är, vad vi säger och hur vi gör och beter oss och hur vi möts när vi firar gudstjänst. Så den här typen av kulturuttryck, där finns det fortfarande en del åtminstone några trösklar att ta sig över gemensamt. Många företag räknar ju sin framgång på resultaträkningen. Många politiker utifrån att de vinner val. Vad är liksom tecken på framgång i en kyrka? Och vad vill ni som ledare bli bedömd efter? Vi har väldigt få mätinstrument. Och det är väldigt trubbigt att bara mäta medlemmar eller gudstjänstbesökare. Och ändå så syns det rätt mycket där. Mycket mer än vad jag tror att vi vill erkänna. Det är inget självändamål att bli fler medlemmar. Men jag tror att det är ett tecken på att det är en levande kyrka. Inte minst kanske det är ett tecken om det är fler gudstjänstbesökare. Vi kan inte bortse från det och vi kan inte gömma oss bakom att ja, men vi ska inte sätta upp kvantitativa mål. Jag tror att det är ett tecken också på att det är en god kvalitet, att vi blir fler. Finns det en rädsla med kvantitativa mål? Absolut. Ja, jag tror inte heller man behöver sträva efter att hitta det optimala målet som verkligen mäter om det verkligen är framgång. Jag tror inte det finns några sådana optimala mätinstrument. Jag tänker mig att medlemskap är ett jättebra mått. Det mäter inte allting, men det mäter någonting av att en människa faktiskt har kommit till tro. Vi känner sig till Jesus Kristus. Kanske är döpt. Och dessutom är beredd att ta steg in i gemenskapen och in i församlingen och ta ett ansvar. Det är ett jättesteg som ett medlemskap också positivt markerar. Men idag är vi ju med i Friskis och Svettis och ICA och you name it. Alltså hur viktigt måste och är medlemskapet? Ja, men hur ser resan ut för någon idag, sekulär svensk som inte tror, från det att man inte tror till att man blir medlem? Det är ett mycket större steg än att signa upp sig för ett årskort på Friskis och Svettis. Jag tycker att medlemskap är ett bra mått. Ja, läser. Framgång skulle också kunna vara att få tag på, att hitta så att säga den här enda som har liksom sprungit vilse och så ger sig herden ut och söker efter den här då som har gått vilse. Alltså en enda människa som upprättas, en enda brusten själ som upplever någon slags sammanhang och helhet mitt i brustenheten. Det kan också vara framgång. Jag tänker också att kyrkan, det skulle kännas att kyrkan på ett tydligare sätt också fick vara platsen, inte bara för
för svar, utan också för frågor. Att här till kyrkan får jag komma som jag är, jag får ställa mina frågor, jag får vara som jag är och bli bemött och bejakad precis som den jag är. Det är också liksom en viktig del av kyrkans uppdrag, att inte först leverera svar utan också vänta på frågor och att fråga tillsammans, växa tillsammans. Men om jag ändå försöker pressa lite, alltså, ni får vara kyrkoledare, leker vi i 8 år. Alltså, hur ska jag och alla andra här veta att ni har gjort ett bra jobb? Är det Joakim poängterar och andra medlemskapet, Claes också, Olle pratar mer om att hitta den vilsna och den och ut och leta. Så att, alltså, hur ska vi veta vad som är bra eller inte? Är frågan helt fel? Det är inte så man ska ställa närma sig ett ledarskap. Alltså, om det är någonting som skiljer kristet ledarskap då från annat ledarskap, så är det att det är inte riktigt lika enkelt att mäta på den punkten som på andra punkter. Alltså, den viktigaste uppgiften för oss är trohet mot evangeliet. Hade du varit företagsledare så hade det inte räckt att sagt trohet mot affärsidén. Det är inte tillräckligt. För då får man klappa igen och folk, och man blir av med jobbet och så vidare. Men för oss är det faktiskt så, trohet mot evangeliet. Men sen kan man också addera på det att, och det tror vi att en god utveckling av en sån trohet, det är att Gud förenar människor med sin kyrka hela tiden, så va? Och då kan vi göra allt vad vi kan för att inte stå i vägen för de processerna. Så tror jag. Att församlingarna som tillhör gemensam framtidigt om 8 år skulle säga att de har fått bättre hjälp att få skärpt sina redskap ytterligare för att utföra det uppdrag som man är satt att göra. Det skulle vara fantastiskt om det kunde komma dit hen. Och jag tror att det är viktigt att ha det fokus, att vi stöttar och hjälper på det sättet. Jag läste en artikel i veckan här där Johan Åberg uttalade sig. Han är ny, känner du honom? Nej. Ny vd för Kappahl i Sverige. Och han talade då, han skulle åka till huvudkontoret i Mölndal, och så sa han, jag vill inte se detta som ett huvudkontor, utan vi ser det som ett servicekontor, för det är butikerna som vi säljer. Jag kände att det var ett bra sätt, tycker jag, vi ska tänka också med det nationella arbetet också. Om 10 år så skulle man kunna ställa frågan, vad gav de där 8 åren för eftersmak? Mm. När han eller hon eller de var ledare för det som från början var gemensam framtid. Då blir ju det ett sätt att mäta. Men det kan ju bara göras i efterhand. Med en viss distans också. Många frågar här. Jag bäst att säga att det är väldigt mycket twittrande nu som frågar efter vad ni har för idéer för att den här kyrkan ska växa. Och växa på olika ledder och bredder. Det känns som att det känns lite intressant att ändå fånga upp det. Vi kommer till några sådana mer frågor, men jag vill ändå bara signalera att det finns ett litet tryck på att få svar på de frågorna. Många har också tryckt på att det är väldigt viktigt att nå en yngre generation. Hur ser ni på utmaningen att få in fler unga i denna kyrka? Jag tror att det är helt nödvändigt att det sker. Och att det får bli ett av de här huvudfokus som den nya kyrkan har. Att föryngra kyrkan som helhet. Jag tror att det är en överlevnadsfråga, tror jag. Om inte den som växer upp internt i kyrkan känner en inspiration och ett ansvar och gärna vill gå in i detta och axla detta och bära detta och som en viktig del i livet, så vem ska då göra det? Alltså det här är en nyckelfråga. Okej, det är viktigt, men hur ska det gå till? Jag tror att man måste ge förtroende. Det är väl så alla vi, tänker jag, finns med här i. Det är för att vi har getts förtroende och ansvar i det. Så, va? Så därför tror jag, alltså, ge förtroende till unga människor tidigt och så mycket man vill ha och mäktar med, utan att backa ifrån, utan att abdikera.
utan ställa sig i andra ledet och backa upp och betjäna och uppmuntra, men ge förtroendet och ansvaret. Det var jätteviktigt. Ni andra ska få fortsätta, men jag vill bara skicka med en fråga till på samma spår. Alltså, ni skriver här i era strategidokument i GF att mötet med Jesus förvandlar dig, mig och världen. Alltså, finns det en risk att vi också fokuserar för mycket på de unga? Många, visst, det är med all respekt till publiken här, många i våra kyrkor tillhör ju faktiskt en äldre generation och har varit med i lojalitet i massa år. Är det inte liksom en väldigt hås kring allt det unga? De kanske inte är intresserade. Det kanske här många som är 50 kommer leva i 50 år till. Det är kanske där vi ska lägga krutet istället. Kan vi ta med den aspekten också i, om du bara svarar först, Joakim? Ja, men absolut, jag menar, så är det väl alltid att man behöver utgå från hur ser den här situationen ut just där man nu är i sin kyrka, sin lokala del och så vidare. Men om man nu ska inte, så, alltså det blir ett olika svar tror jag, vad du är lokalt också. Så, va? Men om man ska säga någonting centralt, om man nu inte kan göra allting för alla är centralt, utan måste välja någonting och välja bort någonting, för det ligger väl i det att man väljer. Man kan inte bara välja och lägga på, utan man får också välja och välja bort vad man ska koncentrera sig på. Då tror jag att man behöver välja det yngre spåret. Lasse, i ett så kallat målgruppstänkande då, vilka väljer du? Lägger du också kraften på de yngre, eller ska alla med på denna resa? Jag tror att det är en förutsättning att kyrkan ska vara hel, det är att alla finns med. Men då är det ju så att vi kan ju ibland se, och det ser olika ut på olika håll, att det fattas vissa grupper. Och det har jag själv varit med om i församlingstjänst, att när det var väldigt mycket äldre, och då kände man, vad är alla de yngre? Och så kom unga dit och massa familjer och så, och då fanns inte de äldre kvar. Och då blir det var inte heller en hel församling. Alltså församlingen är ju något så unikt där vi behöver varandra och alla sorter ju faktiskt behövs. Så det låter ju jättefint, men det är också sant. Faktiskt. Alla ska med. Alla ska med. Klas? Ja. Nej, men jag tror att det finns en poäng i att kanske fokusera yngre. Fast jag vänder mig emot att vi gör det här till någon sorts motsättning. Det är ungefär som när vi pratar om att plantera nya församlingar, så ropar genast några gamla etablerade församlingar och säger, men vi då? Alltså, gör det inte till en, vi klarar både och. Men det kan vara en resursfråga. Det kan vara en resursfråga, och då kan det finnas en poäng att fokusera yngre. Men då tänker jag så här, att, och det hänger ihop med ledarskap, att vi behöver se att vi har olika roller och olika funktioner också som följer med den ålder man själv har. Jag menar, jag klarar inte av att hålla på fram till 4 på natten med tonåringarna längre. Det fanns ju en tid när det kanske funkade, men det gör det inte. Men jag kan fortfarande finnas med i de sammanhangen och bidra som ledare, att hålla en linje, att stötta och uppmuntra yngre ledare och ge någon sorts stabilitet. Så att, gör det inte till en motsättning, ett antingen eller, för då tror jag att vi missar någonting. Ja. Vi ska ta vara på varje generations resurs. Olle? I det samfund jag kommer ifrån, där var det så från första början att de första årskonferenserna handlade väldigt mycket om 3 stora frågor. Och det var för det första, hur ska vi ha det med yttre mission, som vi sa på den tiden. Den andra frågan, den handlade om hur ska vi kunna få starka församlingar att stödja svagare församlingar. Och den tredje frågan var, hur ska vi utveckla söndagsskolan? Det där skulle man kunna översätta idag och få lite andra ord och begrepp så att säga, men vi anar ungefär vad det handlar om. Jag tycker ju att visionen för gemensam framtid är en slags nyckel. Där den börjar och säger att vi vill vara en kyrka för hela livet. Och där ryms ju alla generationer. Sen tror jag också som Joakim att det här måste nog få se olika ut i olika församlingar. Men som nationell kyrka så tror jag aldrig vi kan spela ut den ena generationen mot den andra. Det finns ju många pastorer nu som på senare dagar och förtroendeaktiva i samfundet som efterlyst att vi ska 100 nya församlingar till 2025. Hur realistiskt är det? Jag tycker att det är realistiskt. Jag tycker att det är ett måste.
Men vi behöver sätta till resurser och bestämma oss för att det är det vi ska göra. Och då är det en riktigt rejäl prioriteringsfråga. Men om vi prioriterar det, börjar bygga ledare som tänker det och uppmuntrar och utmanar vanliga medlemmar att ingå i de teamen, så tror jag att det är fullt möjligt. Och vi behöver det. Hur realistiskt tycker ni andra att det är? Om det går att hitta 100 moderförsamlingar som är beredda att ta det ansvaret. Och om vi har så pass mycket resurser så att vi vågar misslyckas x antal gånger, då tror jag det är fullt möjligt. Joakim och Lasse? Ja, jag vet inte hur realistiskt det är, men jag tycker ansatsen är god. Och jag tror att om det nu är en pionjärsituation i Sverige, så att bara stödja, uppmuntra och göra det möjligt för pionjära församlingar och nystarter, det tror jag är jättebra, inte bara för det och inte bara för Sverige, utan också att de spjutspetsarna lär oss någonting i det befintliga där vi kan inspireras, så att vi bygger tillbaks de satsningarna, tror jag, i en egen förnyelse. Ja, Lasse. Jo, det är väldigt viktigt, tror jag, att vi inte är för snabba med att säga att någonting inte är möjligt. För det måste vi måste ju tro, men vi måste också ha en strategi för det. Vi måste ha en idé kring hur vi ska göra det. Och det tror jag alls inte är omöjligt. Och det handlar ju om att församlingen behöver stärkas. Och det handlar om att plantera nya, det handlar om att stärka befintliga församlingar. Okej, jag tolkar i alla fyra att ni tycker att det är önskvärt i någon mån att satsa. Men då måste ju frågan ställas. Vad är felet idag? Varför växer inte våra församlingar befintliga? Jag tror att en orsak är att det gärna blir så att det är några som får driva det ensam. Och jag tror att vi behöver jobba med att, för att använda ordet, mobilisera fler i församlingen för att aktivt jobba utåt. Och jag tror att nyckeln ligger i att vi också förstår den värld vi lever i just nu. Därför när vi inte förstår den, så jobbar vi på fel sätt. Så då är vi inne på omvärldsanalys eller självförståelse. Så. Ett annat svar som inte är en motsats till det är ju att vi lever med sekulariseringen. Detta mångtydiga och svåra begrepp sedan egentligen flera hundra år tillbaka. Som innebär att frågor om tro, om Gud, om religion trängs tillbaka. Sekularisering handlar om krafter som är mycket större än oss själva. Och det hör också med till den här bilden. När ni tittar på församlingar som växer, finns det något sådant här framgångsrecept som ni följer lite extra idag, eller är det fel att tänka i sådana banor? Är det allt lokalt givet förutsättningarna? Eller åker ni till USA eller Kina, eller vart hämtar ni inspiration? Kina har jag inte varit, men jag tror att det är... Alltså det finns ju också församlingar som växer, som har hittat någonting. Och det tror jag är farligt, för att vi ibland tänker att alltså, församlingen ska växa på alla plan och det ska liksom sprudla. Liksom. Då ser vi att ja, men det här var ju bra. Då ska vi göra likadant någon annanstans. Men jag tror det väldigt mycket handlar om arbete ganska ofta i de små sammanhangen. Och där tror jag vi har otroligt mycket gott att lära av varandra i församlingen, hur vi jobbar. Men här har vi testat detta och ja, men då kanske vi kan göra så här. Och det har ju då regioner också, inte minst, en väldigt viktig funktion att vara en samordnande funktion. Alltså hade man ett enkelt svar på den frågan, så hade man gjort precis så. Men några saker kan man fånga upp. Det som jag ser skapar en, ska vi kalla det för en attraktion hos en yngre skara, det är när man lever tillsammans och delar livet, när det blir på riktigt och när den kristna tron integrerar i alla de frågor och val man nu står i. Och det är liksom ett ställe för att där ryms hela livet i det stället, och det är på riktigt. Det är en viktig del, och det tycker jag man kan spåra i goda exempel på många olika sätt. Sen tror jag att gudstjänstlivet är oerhört viktigt. Att det är ett inspirerande gudstjänstliv. Att också det är mitt i frågorna. Just. Hörrni, nu har jag har fått förmånen att nyligen vara i Kina. Och där finns ju stora församlingar och små församlingar. Och i de stora församlingarna så är det ju så att man,
Man tar sig ju friheten att fira gudstjänst på olika sätt. Och det kan man ju inte göra om man är en väldigt liten församling. Men om man har de möjligheterna, då behöver ju inte årets alla gudstjänster vara väldigt snarlika, utan man kan spela med ett stort antal instrument. Hörrni, ni har fått lägga ut texten lite nu kring viktiga frågor som har känts viktiga, och många har ställt att de vill ha lite, veta hur ni positionerar er kring ungdomar och äldre och församlingstillväxt å andra sidan. Vi närmar oss ganska snart slutet med den här innan vi snart ska släppa in publiken, men vi har ett viktigt sjok kvar som jag skulle vilja att ni svarar på stora frågor väldigt, väldigt kortfattat. Och det är att jag vill börja med att säga att nämn två samhällsfrågor som gemensam framtid kommer driva de närmaste 5 åren. Ni behöver inte utveckla så jättemycket, utan bara kort, 2 samhällsfrågor som känns väldigt relevanta att göra sin röst hörd inom. Kort svar, tack. Får jag börja? Ja. Hur vi som land tar emot människor som flyr hit, det är en fråga. Den andra frågan är hur det sen blir. Det handlar om integration och segregation. Det är 2 frågor. Ja, Lasse. Ja, om jag bakar ihop dem direkt igen, integration och segregation, så tror jag det andra handlar om att arbeta med familjen, skulle jag gärna se. Familjens utsatthet, familjens frågor och utmaningar. Ja, jag håller nog med väldigt mycket det Joakim sa. Jag tror att en nyckelfråga är att hur vi tar emot nya svenskar i Sverige. Ja. Om det nu är sant det som står i tidningarna att Sverigedemokraterna är vårt lands 4:e största parti, då är det ju en jättefråga att arbeta med, denna växande, uppenbarligen växande rädsla för främlingen. Och när vi nu befinner oss väldigt nära Kungsholmen, som ju lär vara den plats i vår del av världen där det finns störst antal ensamhushåll. Och där ju väldigt många människor förstås lever väldigt goda liv. Men där ensamheten också för vissa är en plåga. Så är det min andra samhällsfråga. Vad är då jättekort er erfarenhet av att arbeta med den här typen av frågor? Lokalt finns vi i Göteborg på transitenheten Sagåsen söder om Göteborg på veckobasis volontärt och ansvarar för det arbetet där. Det är också en möjlighet att finnas med sen när man då, om man då får stanna här och kommer någon annanstans, att vi har en kontakt och att vi kan arbeta proaktivt med församlingar i den stan där man hamnar så att man blir mottagen där. Och så. Det är ett sånt arbete. Ett annat arbete är att vi har sedan 2 år nu tillbaks satsat faktiskt och anställt en pedagog med inriktning integration där vi arbetar med mötesplats, samtalskaféer för kvinnor, bland annat lite språkträning via vår second hand där många människor finns i arbetsträning och andra engagemang. Så på olika sätt finns det i de 2 frågorna. Tack. Yes. I metodistkyrkan då som jag tillhör så har ju vi ett sätt att se på detta med pastorns tjänst till exempel, men också då överfört på församlingens tjänst, att en pastor utnämns inte först och främst till en församling utan till en ort, och att församlingen på den orten är för samhället så att säga. Det är ett viktigt synsätt, och det är viktigt att det är få färga det sammanhang som man finns i. Så att i det lokala sammanhanget så har det handlat väldigt mycket om att vara med och stötta de sammanhang som finns då där de här frågorna tas tillvara på och drivs och förs. Det handlar om räddningsmission, om hela människan. Det handlar om frivilligcentraler och vad det kan vara för någonting då i närheten där. Bra, klart. En nackdel med att jobba regionalt som jag har jobbat nu är ju att man kommer lite längre från det lokala arbetet. Men tidigare har ju funnits med nära det här med flyktingarbete och att försöka att stötta och integrera dem i det arbetet. En annan viktig fråga som jag tror är viktig, som
det är ju ungdomsfrågor överhuvudtaget, att stötta barn och unga idag. Och där har jag också stor erfarenhet sedan tidigare. Olle? Jag tänker på den församling jag tillhör där det finns människor från 30-40 olika länder som inte är hyresgäster i kyrkan utan som är medlemmar i kyrkan och som finns i styrelsen och lite varstans. Jag tänker också på en församling jag mötte här om veckan som firar gudstjänst i ett av våra industriområden här i Stockholm. Som i stort sett bara består av afrikaner. Men som har bestämt sig för att vi vill fira gudstjänst på svenska. För vi bor ju i det här landet. Och vi vill missionera och evangelisera också bland sådana som inte talar franska eller olika afrikanska språk. Där har vi mycket att lära. Vi ska avsluta innan vi har publikfrågor med en fråga till er var och en. Och kommer jag börja till Joakim, så är frågan följande. Du har de senaste åren varit pastor i EFK i Saramkyrkan i Göteborg. Men du har inte varit involverad i processen kring denna kyrka rent aktivt. Hur ser du på din kandidatur i ljuset av detta? För det första, så man får komma ihåg att Sverige och Sveriges kyrkor är ett litet sammanhang. Och att vara som församlingsföreståndare i den största församlingen i Evangeliska Frikyrkan och inte finnas involverad informativt och vara intresserad och ta del på det och i dialog med kollegor. Det är klart att det har varit det på det sättet, men jag har inte varit mitt i processen och arbetat med den. Men fått till mig materialet och läst och följt det på det sättet. Och det är naturligtvis en stor styrka i att kunna den processen inifrån. Men det är inte heller säkert att det är det som är det allra viktigaste när man nu härifrån blickar framåt. Utan jag tror att man kan fånga upp på många olika sätt. Mm. Olle Alkorn, du har en omvittnat god diplomatisk förmåga. Men hur är du som beslutsfattare och hur viktigt är det att vara tydlig? Ja, det är väldigt viktigt att vara tydlig. Men det beror lite grann på så att säga vad det handlar om. Jag tycker till exempel att jag i förkunnarrollen ganska ofta kommer dit här att jag gärna ställer frågor, väcker frågor och ger alternativ, låter människor tänka själva och så vidare. Sen är det en helt annan sak att till exempel vara personalansvarig och ledare för en organisation. Då kan man inte lägga upp olika alternativ och säga att ni får välja det som ni tycker är bäst. Utan då är det väldigt viktigt att vara tydlig. Claes Johansson, du har varit pastor i Norrland i många år, distriktsföreståndare i Missionskyrkan de senaste åren och har ett väldigt starkt stöd i din region och ditt distrikt. Varför är du den mest lämpande kandidaten till kyrkoledare? Det måste ju bara vara en fördel att få komma från Norrland. Jag har gjort en ganska lång resa. Jag är född utanför Göteborg på Styrsö, där jag växte upp. Jag hade min första tjänst i Skåne och har nu varit i Norrland. Jag tror att den erfarenheten är viktig att ha med sig. Jag vet hur det är för de små församlingarna. Jag vet hur det är för de medelstora församlingarna. Jag kanske är svagast i insikten på hur det är för de riktigt stora församlingarna. Men de allra flesta av våra församlingar är små eller medelstora. Och de kan jag. Lasse Svensson, du har haft en central roll i starten av Gemensam framtid och beskrivs ofta som en mycket social person. Men i vilken fråga är du beredd att sticka ut hakan? Ja. Alltså det där tror jag är... Ja, alltså det är som du säger, så har jag haft förmånen att få vara med då i den här resan, och det har varit jättespännande och jätteintressant, och
Jag är nog, tycker ju att vi har landat väldigt rätt när vi har inte minst de fokusområden som vi nu har, där vi liksom börjar med att bygga med de stora byggstenarna och liksom bygger en grund som vi har att stå på. Och det är därför det är svårt att säga vilken fråga som man skulle vara beredd att sticka ut hakan. Men jag känner ju att jag skulle verkligen kunna tänka mig att ganska långt försvara den grund som vi byggt och det vi står på nu. Men jag skulle nog säga att det får man väl se. Alltså jag tar inga strider för sakens skull, och jag tror att mångfalden är väldigt viktig och berikande. Men det är klart att det finns fighter som man måste ta. Tack så mycket. Mm-hmm. Ska vi släppa in publiken? Mm, det ska vi göra faktiskt lite. Och jag har en bunt papper här, och det är lite frågor förstås. Och det är frågor både som jag har fått på webben och som har kommit på Twitter. Och som en del av er här har skrivit. Och då får jag nästan be er att ni får vara lite kortfattade, för annars kommer det att bli väldigt lång kväll det här. Det är lite stora frågor. Menar du att vi inte har varit det hela tiden? Ja, jag vet inte, jag tror vi speedar upp lite grann nu. Nu känner vi ju varandra lite mer och sådär. Ni har redan sagt väldigt mycket. Men en sån fråga som kommer tillbaka i lite olika formuleringar är: hur vill du värna öppenhet och mångfald vad gäller uttryck och uppfattningar i GF-kyrkan? Och det finns några andra frågor som handlar om det här med, man kan säga, bredden av fromhetstraditioner eller värnandet kring, eller är det en poäng att vi smalnar av eller och blir fokuserade, eller att vi håller fast vid att vi är mångsidiga? Den frågan finns i flera varianter. Kan ni säga någonting om detta mer? Ni har redan varit inne på det, tycker jag. Men det är ändå en fråga som dyker upp nu. Jag tror att den nationella delen av vår kyrka behöver prioritera och vara spetsig. Men det motsäger inte att vi har en större bredd i de lokala församlingarna. Och det ska vi vara rädda om. Även om den nationella delen av kyrkan säger detta prioriterar vi nu för att vi måste prioritera, så ska vi bejaka och välsigna också det som sker. Lokalt. Är någon mer av er som vill liksom hänga jag tänker på där? Att vi har, jag tänker att vi har det här inskrivet alltså i våra ordningar som vi nu har beslutat om gemensamt, att vi ska försöka att leva efter att vi är ett sammanhang där det finns ett tolkningsfrihet, och att det till ledarskapets uppgift har så att säga att verka för detta och värna detta i gemensam framtid. Ni nickar, så att ja. Då går jag på nästa fråga. Det finns en annan fråga som gränsar till denna, och den handlar om gränser. Finns det någon gräns för mångfalden i denna nya mångfaldiga kyrka? Vad som får finnas, vad som får sägas, vad som får tros. Ungefär så står det här, lite olika saker. Alltså det där är ju, man behöver ju definiera begreppet mångfald, vad är det vi talar om? Nu blandar vi många olika saker i samma begrepp. Och det är alltid lurigt att svara på en fråga, därför att den som frågar från sitt perspektiv, och så kanske man svarar från ett annat perspektiv. Men det är klart att det finns en gräns. Teologisk grund är en gräns. Det är ett ramverk som definierar, alltså vad ryms i den här kyrkan så. Jag tror man ska vara rädd om den sortens gränser. Det är någonting att förhålla sig till. Så det är klart att det finns gränser. Men inom det finns det väl inte särskilt mycket gränser, tänker jag. Men det är ju alldeles uppenbart att så här, kristen tro kan inte vara precis vad som helst. Och vi talar ju om i våra dokument till exempel om så att säga bekännelsen till Jesus som frälsare och som herre, och det har vi diskuterat mycket så att säga, vilka ord ska vi använda. Men alltså någon slags tro som inte har med Jesus att göra är ju knappast en kristen tro, eller hur? Just det. Alla är överens. Ja. Det är härligt. Gemensamt ledarskap, gemensamt ledarskap i praktiken här framför oss.
Internationell mission är det flera som frågar om, eller alltså internationellt arbete. Är den här kyrkan och är ni som personer då intresserade och tycker det är en viktig del? Det kommer upp på lite olika sätt i formuleringar, men är som en fråga. Är det viktigt för dig och hur i så fall? Det är väldigt viktigt, både för mig men också för den kyrka vi har byggt. Men det är ju så att vi ibland har ju hört kritiken att det här liksom lite har hamnat på undantag, vilket ju inte är fallet. Men det är ju så att vi har de tre främsta företrädarna när det gäller de här frågorna, de tre bildarsamfunden, har ju ganska så länge, får man säga, det är ju en hel del år, jobbat tillsammans och vet om varandra och vet om varandras arbete. Så att det har inte varit en fråga som har varit problematisk, men det är en jätteviktig fråga för gemensam framtid, och den ska vi absolut se till och värna på alla sätt. Jag tror att vi ännu mer kan ta emot och lära och dela från missionsländerna, alltså tillbaka till oss, och det kan få vara en spjutspets. Men det är en jätteviktig fråga, för den hjälper oss att hålla riktning och så i våra församlingar. I väldigt många sammanhang är det ju så att den lokala församlingen är ju bäst på att göra, så att säga, det den håller på med. Men när det gäller internationellt arbete så är det inte säkert att en församling har alla möjligheter och resurser att själv ta ansvar för det. Det är ju delvis därför vi har kyrkor och samfund, för att vi ska samordna internationellt arbete och relationer. Det finns en del frågor till som vi kommer att se till att de på ett eller annat vis kan besvaras, och förhoppningsvis så medverkar det till att frågorna får svar som har kommit in. Men vi har egentligen faktiskt bara två frågor kvar. Så nu kan ni snart andas ut. Men först en härlig fråga som lyder så här. Vad är den mest utbredda missuppfattningen om dig som ledare? Alltså, om man ska tro det som har skrivits om mig här och var, så tror jag att åtminstone en av alla missuppfattningar, mycket säkert sant också, är den att jag skulle begränsa mångfald. Där känner jag mig minst förstådd. Är det någon annan som känner sig missförstådd? Så haka på nu och svara här. Jag tror att, jag vet inte om det är en missuppfattning, men det kanske är en halvsanning, det här med att jag skulle vara så diplomatisk i alla lägen. Jag skulle kunna ge ett antal exempel på motsatsen, men det kommer jag inte att göra. Jag vet också en del. Ja. Har du något att säga? Ja, nej, alltså jag tror det kan vara det som jag var inne på förut, att jag är väldigt käck och jovialisk göteborgare. Och det är klart att då kan det bli så där att man tänker att han kan nog inte säga ifrån, eller han kan inte ta i eller så. Och det, jag ser det i och för sig, måste jag väl säga, som lite av ett misslyckande när man måste ta i eller sätta ner hela foten. Men det är jag inte alls rädd att göra. Jag kan och är ganska tydlig när det krävs. Men det känns som att det är väldigt mycket bättre, för det blir bättre driv i en organisation, i en grupp, om vi gemensamt kan landa och komma fram till någonting. Jag vet inte om jag har något riktigt bra svar, men möjligen är det så att en del tror att bara för att man bor i Norrland så förstår man sig inte på resten av världen. Och det tror jag är i så fall väldigt fel. Hörrni, läser ni teologer som ni inte håller med? Ja. Vilka? Ja, för att ha två teologer som är väldigt olika, som jag kan lära mig ett och annat av, men inte håller med fullt ut, så ta till exempel Gustav Wingren och Stanley Hauerwas. Vad säger ni andra? Alltså det där är ju...
Det är ju sällan man håller med en teolog helt och fullt och en annan inte alls. Det sker ju på tvärs ofta att det finns delar i vigningen som man håller med om, det är delar som man kan känna ha. Och så är det väl, liksom, och det är inte helt givet vem är vem alltid heller så, va? Men ni förstår ju frågan, eller hur? Att vi frågar ju efter om ni läser även sådana som ni inte känner omedelbar släktskap eller gillar sådär i ögonblicket. Om man tycker det är intressant och roligt att läsa. Alla moderater och favoritsosse liksom, nej och tvärtom. Precis. Jaha. Jag har inget bra exempel just nu. Nej, det var en svår fråga. Jag ska avsluta med en stor fråga, men helt kort. Känner ni, har ni flera nätverk känner ni utanför denna kyrka också? Som ni kan relatera till om ni skulle bli kyrkoledare? Personliga nätverk och kontakter? Massa, tycker jag. Det är ganska bra. Vad är då... Jag tänker på alltså ekumeniska nätverk är ju jätteviktiga och kommer vara jätteviktiga för gemensam framtid. Till exempel Sveriges kristna råd. Som är ett nätverk som där jag sitter i styrelsen. Sista frågan ikväll blir också en som spelats in från utifrån är: vad är då gemensam framtid om 10 år? Formulerat i några snärtiga meningar. Ja, men det man drömmer om, det är ju lokala församlingar. De som nu finns, att de mår bra. Att det är inspirerande miljöer för de som finns i miljöerna. Att det är livsviktiga miljöer där och inspirerande också för det omgivande samhället. Att det är för det som man finns och det är så man är uppfattad och uppskattad. Det skulle man önska att det skedde överallt. Och att vi inte bara är befintliga församlingar utan att det också är nya. Det finns gott om plats för nya församlingar, nya uttryck. Och att det har smittat av sig på oss. Jag skulle önska en församlingsrörelse med ett gott självförtroende. Skulle jag se att den också då, förutom det Joakim lyfter fram också, att det är tydligt att den nationella kyrkan men också kyrkan regionalt tar en tydlig aktiv del i samhällsdebatten på ett annat sätt och står upp och vågar säga ifrån och använda den, tror jag ändå fortfarande, den goda trovärdigheten som finns för kyrkan. Och att vi tar plats och att vi tar för oss och att vi visar att det finns högre värden och att vi vill peka på dem. Förhoppningsvis har vi rört oss mer från marginalen och in mot någon sorts centrum, om det nu är så, där vi spelar en större roll i Sverige idag och också utomlands. Där man räknar med oss mer och frågar efter oss. Jag tror också att vi har det här goda självförtroendet eller tydligheten med att presentera evangeliet och leva det. Men samtidigt med den här mångfalden och generositeten för olika yttringar utav det. Jag tror ju att det är så att om man ser på Guds folkets historia så finns det olika perioder utav uppgång och nedgång. Och jag tror kanske att det är så just nu att vi lever i en tid och i en del av världen där vi har förpassats till periferin. Men det här kommer att vända. Gud kommer att ge oss nya tider och nya sammanhang. Och då är min bön att gemensam framtid ska finnas med och vara en öppen kyrka för det som Gud vill framöver. Jag vill tacka Görel, tack för ditt arbete denna afton och kommunikationsavdelningen och alla frågor som kommit in här. Och jag hoppas ni känner att ni vet lite vad de här herrarna kommer göra om Sverige vinner fotbolls-EM nästa år. Och inte bara det, att ni faktiskt vet lite hur de vill positionera sig och vad deras längtan och drömmar är med denna nya kyrka. Och
På några punkter har vi försökt pressa er lite, och inte för att ni ska känna utsatthet, utan att få fram lite mer hur ni, vad ni längtar och drömmer efter. Och återigen vill vi understryka, vi som frågat, att ni ska känna att ni har ett väldigt starkt stöd, och det är därför ni står här, och att ni har en väldigt viktig uppgift i denna samfund oavsett i vilken roll ni träder in. Och vi önskar er såklart Guds rika välsignelse i allt detta viktiga arbete. Och vi vill bara helt enkelt tacka för förtroendet. Och en applåd, va? Tror jag, till er. Olle, Claes, Lasse och Joakim. Jag vill också säga ett stort tack till er för att ni har varit här ikväll och med oss delat så många spännande och utmanande tankar kring gemensam framtid och dess ledarskap. Tack. Och till Andreas och Görel, tack för ett inspirerande och engagerat samtal. Vi ger alla en varm applåd igen. Tack snälla. Hela kvällen här så har det stått ett ljus här. Det står alfa och omega, början och slutet. Och så är det ju, från början och nu hela vägen genom det här, hela vägen vidare, så är han med. Så vi slutar som vi börjar, och vi ber och vi sjunger tillsammans. På dig min Gud förtröstar jag. På dig min Gud förtröstar jag, när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre på dig förtröstar jag. Gud du är alltid nära mig. Ingen förändring finns hos dig. Förtröstar jag när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är jag ändå trygg hos dig. Du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre på dig förtröstar jag. Gud du är alltid nära.
Läsa från Efesierbrevet, 4:e kapitel. Nej, låt oss i kärlek hålla fast vid sanningen och växa i alla avseenden så att vi förenas med honom som är huvudet, Kristus. Det finns ett ord i det här som jag tycker väldigt mycket om. Det står i början att vi ska hålla fast vid sanningen. Det skulle gå att säga mycket om en sån här kväll, om att få vilken tjänst man än hamnar i, oavsett vilka tjänster man är på väg in i, att få hålla fast vid det som är sant om sig själv. Vad som djupast är min kallelse, oavsett vilken tjänst eller vilken plats jag hamnar i. Men det är inte det jag vill säga någonting om. Det fortsätter. Att växa i alla avseenden. Jag tänker att allt som lever förändras. Att växa är att förändras. Man skulle kunna säga mycket om att leva på ett sånt sätt så att alla förändringar, all växt drar en närmare Jesus. Oavsett om det är medgång eller motgång. Att all förändring får bära den möjligheten att dra närmare Jesus. Men det är inte det jag vill säga någonting om. För det slutar med, och det vill jag säga någonting om, att vi får förenas med honom som är huvudet, Kristus. För i slutändan så handlar ju inte det här om oss, förstås. Det är inte våran kyrka, utan hans kyrka. Det är han som är kyrkoledaren i slutet. Och vem är han då? Ja, det vet vi ju. Men vi får påminna oss om det. Han är ju vilans Gud. När vi jobbar och sliter och kämpar så är han den som ser oss mitt i allt det och säger: Nu är det den 7:e dagen för dig. Nu får du ta ett steg åt sidan och jag vill ge dig vila. Han är ju den gode herden som pekar ut en riktning och säger att åt den där hållet ska vi gå. Där finns det bete och där finns det vatten. Och nu är det dags att gå. Och han är den heliga. Den som vi ibland bara får bli tysta för och böja oss inför och säga: jag ber om ursäkt om jag har tagit roller som jag inte ska ha. Han är kyrkans ledare. Och det fina är ju att i hans rike så har vi alla tjänst. Kyrkoledare eller sjuksköterskor eller lärare eller pensionärer eller arbetslösa. Han är kyrkans ledare. Det är hans församling. Och det är en glädje att få vara i den församlingen och se vad som händer framöver. Vi ber tillsammans. Herre, jag skulle be att vi aldrig skulle glömma att det är du som är ledare mitt i alla våra visioner och tankar och drömmar. Men det kommer vi att göra. Men så är det, påminn oss då gång på gång och hela tiden
Om att när vi drömmer om din kyrka så har du visioner som är ännu större. När vi kämpar och sliter så vet du var det finns kraft att hämta. När vi kör fast så vet du var dörrarna går att öppna. För du är våran Herre, våran herde, våran ledare. Här är i påminnelsen om det, med all vår längtan, allt vårt hopp, så kommer vi. Så vi kommer komma gång på gång och fortsätta tills dess du kommer tillbaka. Och vi vill tillsammans alla här få be om välsignelsen över den här processen med kyrkoledare, hela den fortsatta processen för gemensam framtid och alla de församlingar som berörs av det. För oss alla och i allt det så ber vi. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ordet åder gör fången fri och bryt välden.